Everything is there. Vad var det den här leran skulle skydda mot någonting nu? Så just det. Och sen så lägger den sig ner och ikväll då, eller en annan dag och skrubbar av det. Ja. Fast nu, innan han ska ha nytt bad. Ryggen. Skyddar mot parasiter också. Men om du får 700 000 rand för en bete i första ledet, när det delas upp i småportioner. Ja, just det. Det blir nog mer. Då blir det nog mer. Var det det som var potensmedel, eller? Spray. Vet de inte att det finns problem med saker? Ser du? Det var lite roligt.